Hur ska man göra? Du ska prata här och sen prata med han pratar. Alltså, spelas det in nu? Ja, den spelas bara in så fort du hör rösten, men prata. Okej, hej. Mitt namn är Dimitri Valkov. Vad heter du? Rolf Peter. Jajamän. Ja, först, vad jobbar du för något liksom? Jag är arbetslös just nu och ja, de håller på allihopa mot mig omgivningen därför att jag dansar Indien Goa förut och hela programmet och vänder på jorden tvärtom. Och nu försöker de sudda ut mig med Karlsudden. Att mena på jordens säkerhet och hela programmet. Och han får inte vända på jorden hur som helst och hela programmet. Och de tar en bit av mig själv och förstorar huvudet och tar och byter toner och för att forma om mig igen. För att andra ödlor och smältande människor vill bygga upp sig med mina toner dygnet runt, året runt. Och det vad de vill ha, det är extra batteri och extra huvud och extra form på huvud och kropp. Och därför tar de sönder mig psykiskt och fysiskt. Och ja men, vad gör du på fritiden? Jag är arbetslös, gör ingenting. Jag leker hela tiden. Jag leker dygnet runt, året runt. Nej, jag är trakasserad av smältande ödlor som vill ha mig likadan som de själva. De vill ha mig fångad åt poliserna. Mina egna släktingar, Kenneth, Siv och Håkan, jobbar åt polisen för att fånga mig psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt. Ja, det menar på jordens säkerhet då. Så att de försöker förstöra formen, den naturliga formen på mig för att de ska gå in och riva sönder min kärlek. Själva har de rivit sönder sin egna kärlek. Så man undrar varför de håller på överhuvudtaget att riva sönder mig. Och det andra indirekt på. Ja, sinnena är stora och massor med barn blir påverkade under jorden och i planeten. Så att det är otroligt att de håller på att trakassera och terrorisera mig. Det är osynliga som är snabba på grund av svinneri och perversioner dygnet runt, året runt. Och det är lite jobbigt. Ja, vem är det som försöker trakassera dig egentligen? Ja, det är osynliga. Det är osynliga släktingar som har perversioner, svineri och sjukdomar och incestsjukdomar. De trakasserar mig dygnet runt, året runt. Och det har de gjort i 31 år bara för att de vill ha extra batteri och de vill också ha extra orgasmer i massorger, de vill ha extra lyse i ögonen. De... Ja, du sa att de vill ha extra orgasmer, hur menar du då? Ja, de är lite över 50 år, 60 år, 70 år och 90 år gamla gubbar som har dålig kärleksliv och de utnyttjar mig psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt. Menar du att de våldtar dig? Nej, de våldtar mig och knullar mig i ögonen, i öronen, i rösten och tonerna i öronen, i rösten och ligger på nätterna i parkeringshuset och lyssnar på mina toner i rösten för att de ska bygga upp sin egna huvud. Ja, men du sa att de knullade i bland de ödlor, alltså där Bengt Andersson, Christer Andersson som jobbar åt Karatjuk, alltså sudden i karet. Och de jobbar åt världens ledande ledare, åt Nixon och Carter och Jeltsin och Gorbachev som har gjort barnorger under havsbotten. Ja, men. Och kekas med spädbarn, alltså de har kekat spädbarn och småbarn, ungdomar och vuxna. Ja, du sa att någon hade kekat spädbarn. Ja. Vem är det som kekas spädbarn egentligen? Det är kannibalerna och ritualmördarna, satanstyrkarna och människoköttätarna och blotarna och som håller på med sådana här ritual och offer av spädbarn och småbarn och ungdomar och vuxna pensionärer. Och det är maffiafamiljerna på planeten jorden, sicilianska maffian och italienska maffian och den franska maffian och New York-maffian och familjerna och sydamerikanska maffian och israelska maffian och japanska maffian. De håller på alltså med Afrikas maffian. Att göra kannibalism och ritualmord och satanstyrkan och människoköttätande och blotning. Jamen. Du nämnde Gorbachev där. Är du förknippat med han på något sätt? Ja, de äter spädbarn och småbarn och ungdomar. Alltså, nej, det är det jag frågar. Du missförstår frågan. Jag frågar om Gorbachev. Känner du honom? Känner du honom på något sätt? Jag känner han inte, men jag vet att han är dålig.
Jag, varför då? Jag är själv badvakt och livräddare. Jag räddar barn dygnet runt, året runt. Och alla som äter barn, de är dåliga. Dåliga människor och bra människor. Det måste man skilja på. Bra människor bygger upp människor. Dåliga människor äter upp människor. Det... Ja, det kanske stämmer. Men alltså, du menar att de som äter spädbarn, de är dåliga alltså? Alltså dåliga människor som jobbar som kannibaler eller lever som kannibaler eller ritualmördare eller satansdyrkar eller människoköttätare eller blotare. Det är dåliga människor. Det är våldsorganisationer, drogorganisationer och sexorganisationer och giftorganisationer. Jamen. När du pratade om, sex där. Jag skulle vilja fråga, är du oskuld? Nej. Men det är massor med andra gamla gubbäcklar som vill utnyttja med perversioner och svinerier och massorger och privata orgasmer och privata massorger och svinerier och perversioner och sjukdomar och incestsjukdomar. Och det är det de på med dygnet runt i 31 år för att de ska bygga upp sina egna liv och knulla och göra barn. Själv är jag utsatt av trakassering och terrorisering dygnet runt, året runt. Och det är massor med gamla gubblar, det är massor med gamla gubbar som är äckliga ödlor som smälter i sig själv på grund av dålig handling och djup ångest vad de gjort med kannibalism. Ja men. Det är sinnessjuka människor. Tack ska du ha. Men du har hjälp att leka med en läkare. Vad är det för något? Kan du förklara lite grann? Nej, jag håller på spår. Jag gör så här. Jag tar dem här och sen kastar dem och sen upp i luften så här. Sen får jag se vad de visar för någonting. Här till exempel är ett öga, vänsteröga, och så här någon grej, en pil hitåt och pekar på dig, på din fot där och så lite. Vad skulle det innebära? Ja, det är olika figurer som föreställer olika saker och så sätter man in sig i handlingen och ser hur historien speglas i nutid och ser om framtid och i dåtid och sen får se hur läget är i... Ja men, kan du spå mig i framtid och i nutid? Ja, i sådana fall måste jag röra vid det först. Så det är en kontakt. Jag gör så här, jag tar det på handen så här. Ja men! Så gör man så här. Så gör man så här då. Och sen gör man så här. Och sen får man se hur vad de visar. En röd öga, vänsteröga. Och den visar upp att att luften kan gå under benen liggande. Och så vidare. Ja, det har det ju. Och alltså, vad sa du för något? Och här har vi en öga som är vit. Det är lite grå ovanpå och lite vitare underifrån höger öga. Ja, vad skulle det betyda? Rökt förut, nikotin. Nej. Ni kanske umgås med människor som röker? Nej. Har ni människor som har horn till vänster? Nej. Har ni inga våldsorganisationer, inga sexorganisationer? Nej. Det är bra. Ja, det är bra för mig. Det är bra för mig. Vad heter du för något? Rolf Peter. Här var Rolf Peter från Skastull. Han berättade kort om sitt liv. Och nu ska Daniel Andersson ta över intervjun. Hej, Dimitri heter jag. Tack för mig, det är bra, hej. Ja, Dimitri kommer tillbaka senare i programmet. Vi ska fråga Rolf Peter här om han tror på ett liv efter detta. Ja, det tror jag. Så länge man sköter livet med renlevnadsliv och frisk luft och
att man tränar kroppen och äter maten dygnet runt och att man bygger upp sig själva för livet, för framtiden, och blir starkare för varje sekund som man går framåt, alltså. Träning och mat, och att man inte tar gift och våld, droger, sex eller gift eller någonting sånt där. Jag uppfattar inte svaret på frågan, alltså. Du tror alltså på ett liv efter det? Ja, så länge man har bra grund och bra handling för livet, för framtiden, med renlighetsliv och frisk luft och så vidare, så bygger man upp sig själva och blir starkare för framtiden. Så att man inte gör dåliga handlingar, eller till exempel... Du kommer hela tiden in på ordet sex. Vad uppfattar du om sex egentligen? Nej, det är skit jag i. Det är för mycket sjukdomar runt omkring. Du har dåliga erfarenheter av sex? Ja, visst. Jag försöker undvika de här sjukdomarna som håller på hela tiden, dygnet runt, året runt. Och det är lite jobbigt, men man försöker. Jag är på väg att retirera oavsett vad som händer. På grund av sinnessjuka, bäckodårar och min morbror har nästan krossat min morsa i brösten, och de är på mig nu, osynligt. Siv står där uppe och Kenneth är där borta bakom och osynligt, och de försöker döda mig psykiskt och fysiskt uppe i huvudet med de andra kompanerna och hela programmet, och det är lite jobbigt. Men sex är ju en form av fortplantningsförmåga hos Homo sapiens. Vad uppfattar du, hur ska människan föröka sig? Nej, det vet jag inte. Huvudsaken är att inte få släktingarnas sjukdomar, varken i ögonen eller i huvudet eller i ansiktet. Är du rädd för att få AIDS? Nej, mina egna släktingar jobbar som likvideringspersonal för att döda barn och spädbarn förut i planeten. Så att, och deras sjukdomar fortsätter framåt, försöka döda mig själv också. Alltså, mina egna släktingar jobbar för att döda mig psykiskt och fysiskt, bara för att mina egna släktingar jobbar som likvideringspersonal på andra barn dygnet runt, året runt. Och det är det de jobbar, att kämpa med sig själva och döda mig samtidigt, bara för att jag inte ska börja leva. Och det är det de håller på att spegla i. Du har ett väldigt intelligent språk. Vad hade du för utbildning i skolan? Nej, det orkar jag inte tala om. Du skolkade mycket? Nej, det skiter jag i. Hur ser du på framtiden nu då? Arbetslös, hemlös? Nej, det skiter jag i. Jag fortsätter. Kampen går vidare? Ja, helt fri, oavsett vad som händer. Är det lätt att man drar på sig parasit? Ja, på grund av den djupa sjukdomen hos släktingarna, så att jag får inte leva överhuvudtaget. Och det är det de jobbar för. Göra stora intryck utan erfarenhet, utan grund, utan handling, och jobbar att för sin egen släkt. Det enda de gör är att döda sin egen släkt psykiskt och fysiskt. Mina egna släktingar alltså. Jobbar att döda sin egen släkt psykiskt och fysiskt. Ja, jag frågar. Samtidigt som mina egna släktingar hånler och hånskrattar på grund av att de har jobbat som likvideringspersonal hos Hitler och åt nazisterna under jorden. Vad tycker du om nazismen? Ja, det skit jag i. Huvudsakligen om inte stör mig i varje fall. Och släktingarna stör mig dygnet runt, året runt, av någon anledning. Var dina släktingar SS-soldater? Nej, det vet jag inte. Jag vet ju... vad mina egna släktingar har gjort. Mina släktingar har ju dödat och likviderat massor med spädbarn och småbarn. Tydligen har de jobbat som människoköttätare och kannibaler och ritualmördare och satanstyrkare och blotare. Och de vill trycka dit deras egen ångest om vad de gjort rakt i ansiktet, så jag inte kan prata rätt med meningarna och hela programmet. Och de har varit på mig alltså nu i Stockholm 2 år dygnet runt, och nu under tiden så hånler de och hånskrattar, och de har dödat massor med barn samtidigt indirekt genom mig då. Och de är runt omkring mig osynligt och jobbar att döda mig psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt, och samtidigt påverka
att döda massor med barn i planeten, min egna släkting. Så att jag är emot, alltså. Jag vet precis vad de gör med mina släkting. Jag är emot hela vägen. Och den här Christer som är där borta. Christer? Ja visst, han blir sjukare oavsett vad som händer. Vem är Christer? Va? Vem är Christer? Ja, det är min kusin och han blir sjukare för framtiden oavsett vad som händer. Varför vill inte Christer hjälpa dig? Det är en sinnessjuk människa och min morfar Erik är en sinnessjuk människa som har jobbat som människoköttätare, ritualmördare, satanstyrkare och kannibal och blotare hos världens ledande ledare Indira Gandhi och Gandhi och den här Gorbachev och den här Yeltsin. Ställ nästa fråga. Och den här Indira Gandhi och den här Gorbachev och Yeltsin. Okay. Ja, nu tänkte jag fråga dig. Du låter som en potentiell humorist. Så du kan tänka dig jobba i ett tv-program? Ja visst, jag vill ha en egen tv-station. Jag fick indikationer om att jag skulle få en tv-station och radiostation för att jobba professionellt så fort jag får min egen röst och min egen talförmåga. På grund av min egna släkting, jag har jobbat som likvideringspersonal hos nazisterna och de andra världens ledande ledare Indira Gandhi och Gandhi och det här Nixon och Carter och den här Gorbachev och Yeltsin. De har jobbat alltså att döda massor med spädbarn och småbarn i barnorger under havsbotten och i havsbotten. Så att vad som gäller det är att sluta, alltså vem för, vad som gäller det är att försöka sluta mina egna, alltså vem för mig. Vad som gäller det är att försöka få mina egna släktingar att sluta att hånle och hånskratta på grund av deras egna dåliga handlingar mot barnen i planeten fram. Får jag fråga en sak? Varför hatar du dina egna släktingar? Du framför mycket kritik mot dina släktingar. Va? Du framför mycket kritik mot dina släktingar. Vad säger du? Du framför mycket kritik mot dina släktingar. Ja visst, de har förföljt mig 31 år och trakasserat mig och terroriserat mig. Så att jag är emot vad de håller på med. Och det är, de försöker skaffa popularitet och brudar, lyxliv och pengar genom mig då, mina egna släktingar. De försöker hitta genvägar genom mig för att de ska få brudar och knulla, göra barn och skaffa pengar och maktposition i samhället. Och de stjäl mitt företag och mina pengar och de stjäl hela mitt jag och mina öron, mina ögon och min röst. Och mitt själ, alltså min egen, alltså vem fan är det? Min egna släktingar håller på att döda mig för att de ska få pengar, brudar och lyxliv och maktposition och företag dygnet runt, året runt. Ja, och det har de jobbat i 31 år. Nu senaste 2 åren i Stockholm så har de jobbat ganska hårt för att döda mig psykiskt och fysiskt med misshandel på mig psykiskt och fysiskt förföljelse. Ja, det är mycket hemsk historia Rolf Petter berättar för oss. Och jag lämnar över micken till Dimitri för nu tar han över. Det här är Daniel Andersson, står vid Skanstull. Klockan är 17.36. Dimitri Valko tar över intervjun. Jamen. Tack ska du ha. Det är bra för mig. Ja, nu tar jag över intervjun. Dimitri Valkov från Bulgarien. Ja, du sa tidigare i programmet att dina släktingar, de ville ha brudar. Jag menar, varför ska du ha brudar egentligen? Vad sa du? Nej, det... Frågan alltså som man ställde, vi kan ta den bara så där kort. Dina släktingar, de vill utnyttja dina tjejer kan man säga, för att knulla. Det stämmer. Vad sa du? De vill utnyttja dina tjejer som du har. Alltså, sexuellt. Alltså, de har jobbat för att utnyttja mig för massorger. För att de ska få extra orgasmer. För att gamla gubbar skulle få sig själva yngre genom starka orgasmer med unga tjejer. Alltså gamla gubbar på 70-80 år har knullat massor med småbarn och spädbarn och unga ungdomar och vuxna, alltså gamla äckelgubbar och äckelkärringar har slickat småtjejer i fittan och de har gjort perversioner, svineri och sjukdomar och incestsjukdomar under jorden.
jorden i Sverige. Och det är otroligt. Jag vet inte vad man ska göra. Om man kan göra någonting så skulle man göra någonting. Men nu är det ju så att de håller på att göra massor med dåliga prylar hela tiden. Speciellt med mina släktingar som förföljer mig andligt och själsligt och... Finns det maffia i Sverige? Ja, det är massor med jävla knarkhandlardårar och knarklangardårar och knarkardårar och massor med jävla maffiadårar och världens ledande ledare med deras svineri och perversioner och sjukdomar. Och deras vägar och deras liv går ner i döden och där dör de bort för framtiden. Oavsett vad som händer. Vad de kan göra, det är att dansa sig själva friska om de vill. Om de inte vill. Du sa, jag tror nästan att du skämtar igen. Är det så? Va? Jag tror nästan att du skämtar igen. Är det så? Ja visst, jag skämtar inte. Jag är allvarlig och disciplinerad. Men det vill mina egna släktingar sudda ut med karet och sudden. Och de andra polisdårarna som ruttnar för framtiden på grund av att de har ruttnande handlingar rakt ner i döden där dödens väg. Jamen, tack ska du ha för intervjun. Men nu vill vi ha någonting, ja, en sammanfattning helt enkelt. Ja. Ja, någonting som du vill att hela skolan ska få veta. Någonting som du vill, någon budskap till dem. Har du någon budskap till de människorna som ytterligare någon erfarenhet? Nej. Som du vill, någonting som du vill att de ska, ja, som de inte ska göra om. Jamen. Ja, att bygga upp Sverige med renlandsliv, frisk luft och bygga upp andra Men det har du redan sagt. Det har du redan sagt. Att bygga upp Sverige med bra grund och bra handling och renlandsliv, frisk luft och bygga upp Sverige med bra sätt och hela programmet. Hur tycker du att svenskarna ska vara, helt enkelt? Ja, svenskarna, de får vara i Sverige och utlänningarna får vara i utlandet och alla afrikaner, negrer och mulatter får vara i Afrika och köra hula bula på Afrika. Och sen de andra utlänningarna och afrikanerna och mulatterna och negrerna får ansöka med brev om de vill in i Sverige inför kungen. Ja, så det är alltså rasist? Nej, men samtidigt vill jag att kungen ska vara domaren. Judge, oavsett vad som händer. Vad heter svenska kungen? Ja, kungen ska vara judge och domaren. Vad heter svenska kungen? Ja, det vet jag inte. Han är människoköttätare i varje fall. Och sinnessjuka sjukdomar. Så att de dör för framtiden om de inte dansar sig själva friska med kroppen. Peter, var lite allvarlig. Vi vill veta helt enkelt. Hur tycker du att svenskarna ska vara? Ja, svenskar är sjuka människor och är monster och varulvar och vampyrer och monsteräcklar och perversioner och svineri, sjukdomar. Och det är de jobbar att jobba ner sig själva dygnet runt. Och de vill att jag ska ner i deras djupa hål där de är på väg att gräva sina egna gravar och ruttna vidare för framtiden. Och det vill jag inte. Därför håller jag mig själv fri och ser att om det kollapsar... Jajamän. Men nu är vår tid slut och klockan är 5:45. Här är Dimitri från Stockholm. Hej då! Det här är Daniel Andersson, står vid Skanstull. Vi ska göra en intervju med Rolf Peter här. Och jag lämnar över micken till Dimitri Valkov. Hej! Vad tycker du om världen? Ja, det är bra. Och samtidigt dåligt. Okej. Kan du utveckla lite? Det är satansstyrkan och ritualmord och människokötätande och kannibalism och den här blotningen. Och det jobbar jag, jag jobbar inte åt de här våldsorganisationerna, de här satansstyrkan och människokötätande och ritualmord. Eller det här kannibalismen eller det här blotet. Det jobbar den här Carl Gustav kungen i Sverige med familj, vänner och bekanta bakåt i dåtid. Bakåt i tiden så har Carl Gustav kungen jobbat med knarkhandel och barnorger under havsbotten. Och det har ju käkat så här småbarn och spädbarn. Vid frukostbordet så har de käkat människokött alltså. De har knullat spädbarn och småbarn, den här Carl Gustav kungen. Och Englands prins i England som har...
vuxit upp med Carl Gustav kungen i Sverige har käkat människor, alltså människokött, i barnorger under havsbotten. Vad menar du med barnorger? Så, och det är det som är dåligt, de här Carl Gustav, Englands prins, och de här Jeltsin och den här Gorbachev och den här Indira Gandhi och den här Gandhi och den här Carter och den här Nixon och den här Kennedy-familjen från USA. De har ju käkat människokött och spädbarn och småbarn i barnorger under havsbotten, och det är det som är dåligt helt enkelt. Och vad menar du med barnorger? Barnorger, det är alltså världens ledande ledare. Ja, det är presidenter och drottningar och kungar i olika länder som har samlats med polischefer och säkerhetspolischefer i barnorger under havsbotten, på havsbotten. Det är olika hemliga gömställen där de har knullat spädbarn och småbarn. Och där har de alltså ätit upp småbarnen och spädbarnen i barnorgerna under havsbotten, på havsbotten. Och det har den här Carl Gustav jobbat för. Ja, du är mycket mot alla andra om människor i omvärlden. Varför är du mot alla andra? Ja, det finns ju mycket förrädare, och det är den här min morbror Kenneth. Han är förrädare och golbög och jobbar de här människoköttätarna, min morbror Kenneth. Min morbror Kenneth är själv en sån här människoköttätare och en sån här ritualmördare och satansdyrkare som har jobbat åt Carl Gustav kungen och Englands prins. Till och med min morbrors fru Siv hade tydligen barn med Englands prins. Det är ju sinnessjuka människor i min egen släkt. Så att om jag vore lagens långa arm så hade man ju tagit allihopa. Men det kan jag inte just nu, för jag är bara uteliggare. Och om de vill ha en kung i Sverige så måste de ge service för en kung i Sverige. Vad pengar? Jag behöver pengar. 1000 lappar och dollar och D-mark. Hur är det att vara uteliggare egentligen? Jo, det är dåligt, speciellt när det är massor med golbögar och förrädare. Det är den här Håkan från den här Håkan, polare är det inte, den här Håkan från Bagarmossen. Han har ju käkat människor och är människoköttätare. Vem är Håkan? Håkan, han har bodde på Svartogatan förut och har på såna här fester i Nackaskogen och har ätit människor, så här blotning och kannibalism och ritualmord och satansdyrkan och människoköttätande på Nackaskogen med olika personer i Bagarmossen. Avbryter det där. Vad är blotning? Ja, det offrar ungdomar, vuxna på en lägereld, eller och grillar en människa på en lägereld och sen äter de upp människan på elden och sen knullar de under tiden. Okay. Antingen är det på eld eller också äter de människor rått utan eld på så här altare eller någonting sånt där. Det offer. Man lägger en människa på en altare och sen äter de upp ett barn på ett altare. Peter, är det så att du är allvarlig nu, Peter? Ja, visst, ja, visst. Och det har de gjort i Bagarmossen i Stockholm i Sverige. Och de ska alltså utanför Sverige hälsa Rolf Peter, Sveriges kung. Rolf Peter vill bli kung. Ja, visst. Jag vill bli kung i Sverige. Och jag behöver först 1000 lappar och dollar och D-mark. För folket har ju blivit lam i 2 år i Stockholm. Jag har varit uteläggare i Stockholm på Skanstull på Söder och utan pengar, utan varken det ena eller andra. Så vad jag behöver, det är 1000 lappar och dollar och D-mark. Får jag avbryta dig där? Du sa i förra intervjun att du dansar in det goa. Vad menas med det? Nej, jag vänder på jorden tvärtom i Indien goa. Ja, det är karmas och allt vad det innebär. Och ja, det är, jag gjorde en djupdykning i droger och svineri och perversioner, fast jag undvek perversioner och svineri. Jag gjorde en djupdykning i droger och jag vände på jorden tvärtom i Indien goa. Vad menas med att vända på jorden tvärtom?
Ja, det är alltså man med sin kraft av sin egen person, att man vänder på jorden tvärtom med allting som finns på planeten och under havsbotten. Ja, man dansar med sin kraft av sin egen person och styrka när man dansar med musik, och det nu i Sverige kallas det rave dans och rave dans, alltså utomhusdans och rave och såna grejer, acid music och allt vad det innebär. Har du något annat du vill tillägga? Ja, det är emot de här satanstyrkorna som har verkat i Sverige med de här ritualmordet och människoköttätande och kannibalismen och det här blotet. Det var ju såna här vuxna polismän som har ätit upp andras föräldrars barn i såna här satanstyrkan och ritualmord och blot och kannibalism och det här ritualmordet. Och om ni ska ha en kung i Sverige så måste ni ge service. Jag har varit utan pengar i 2 år i Stockholm. Och vad jag behöver, det är dollar och D-mark och 1000 lappar. För jag behöver mat och kläder och dusch och bastu varje dag. Dygnet runt, året runt? Ja, det behöver jag. Det måste alla ha. Mat och kläder och pengar för frukost, lunch och middag. Jag har till och med näringsbrist och jag har vita fläckar på naglarna och såna grejer. Där, om du tittar till vänster ser du någon som är blind. Vad tycker du om människor som inte har det lätt? Nej, jag vet inte. Det är alltså... Ja, du spelar på mig, men det är att det är alltså, jag är ivattnad av de här terroristerna, terroristjägarna, maffiajägarna och statsmördarna från Västervik, från Karsudden. Det är Bengt Andersson, Christer Andersson, och de jobbar åt Australien och åt USA, och de vill krossa organisationen runt omkring mig. Därför kan jag inte prata så bra, för att det är några i Bagarmossen som håller på och golar hela tiden och gör talsvårigheter i rösten. Så det är därför jag pratar så dåligt. Därför att det är Australien och USA vill ta över Sverige med hjälp av Carl Gustav och de här människokötätarna och ritualmördarna och satansdyrkarna och kannibalerna och blotarna i Sverige. De vill att USA och Australien ska ta över Sverige med hjälp av Carl Gustavs knarkhandel och i Sverige och England. Och Englands prins har gjort knarkhandel i England med Carl Gustav kung. Knarkhandeln i Sverige och i Norden. Och det har den här Carl Gustav, Englands prins, och den här polisorganisationen och soldat... Får jag avbryta dig? Människoköttätning och barnätande i barnorger och ritualmord och blotning. Ja, Peter, förra gången vi intervjuade dig, då framförde du mycket kritik mot dina släktingar. Den här gången är det mer mot kungen. Vad beror det på? Vad jag behöver, det är att jag får mig själv psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt. Att jag kan äta frukost, lunch, middag varje dag och mellanmål. Dygnet runt och runt? Ja, och ha rena kläder. Och att jag kunde få lite motion och såna grejer. Och kanske köpa lite rena kläder. Göra kläderna rena och såna här grejer. Kan du tvätta? Nej, det finns en sån här tvätt här borta på mellan Skanstull och Medborgarplatsen. Som man tvättar sig med? Ja, det kostar cirka 100-200 kronor ett pack med kläder. Och så att man kan få rena kläder och så att man kan köpa rena kläder istället för att ligga i smutsen under Skanstullsbron och som en uteliggare. Om man ska bli kung i Sverige så måste man ha en service från och för alltså för folket. Nu var det nog lite val. Alltså folket i Sverige måste vara för att serva en kung i Sverige. Och det är de inte? Ja, det har de varit utan att
att hjälpa mig med pengar och mat och kläder i 2 år i Stockholm. De har vägrat mig alltså pengar för att mat och kläder och för renlighetsliv och fiskluft utan bensin, utan olja, utan gas i Sverige på väg. Du Peter, känner du dig motarbetad av dina släktingar och organisationer? Ja, det för mig är det också action som gäller varje dag, varje dygn som går, varenda sekund. Och vad som gäller för mig är att ta bort de här gifterna och alla de här våldsorganisationerna i Sverige. Att ta bort det här bensin, olja och gas, medicin, tabletter, droger, alkohol och nikotin ska bort från Sverige. I Sverige? Ja visst. Både i Sverige och under Sverige ska droger, alkohol och nikotin. Vad menar du med under Sverige? Ja, jag hörde att det fanns både samhällen och byar och städer under Sverige, under Norden. Jag är uppvuxen ovanpå Sverige. Så vad jag vet så hörde jag att de använde till och med bensin, olja och gas under jorden. Det är lite svårt att andas då, tänker jag, om det är massor med bensin, olja och gas under jorden. Och här är i alla fall frisk luft, fast bensin, olja och gas i direkt närhet här. Jag lämnar över micken till Dimitri, nu tar han över intervjun. Vad ska jag fråga? Vad ska jag fråga? Ja, har du något att säga? Ja, jag vill bygga upp bondgårdar på bergsplatåer och berg- och fjällkedjor och bergskedjor. Att bygga upp städer med, kombinerat med bondgårdar och tillverkning för grönsaker, frukt, bröd och mjölkprodukter. Att skona alla varelser i Sverige. När det gäller grisar och kor ska inte slaktas. Därför att jag gillar mjölk bättre än köttet. Och jag gillar djuren bättre än att slakta djuren. Alltså jag är för djuren och jag är för alla varelser. För renlighetsliv och ett friskt luft i Sverige. Och jag tycker om att ta bort bensin, olja och gas på vägarna och ta bort vägarna och bygger om Sverige och bygga ut kusterna vid östkusten och västkusten 20 mil och göra en lång skidbacke 20 mil rakt på bägge sidorna vid västkusten och östkusten för att bygga upp Sverige på ett bra och riktigt sätt och ta bort bensin, olja och gas som har skadat jorden i Sverige. När man tänker och som bensin, olja och gas har skadat jorden och träden så mycket. Så skämtar du? Nej, jag är allvarlig. Att vad som gäller är att göra bra grund och bra handling hela tiden. Och de här människoköttätarna och kannibalerna och ritualmördarna och satanstyrkarna och de här blotarna. Skämtar du? Och de här giftorganisationerna och experimentorganisationerna och de här våld- och drogorganisationerna vill tydligen bara skräpa ner i Sverige och det vill jag inte. Och jag har en total plan för Sverige, för renlärans liv och frisk luft. Och ta bort vägar och städer och byar och samhällen i Sverige och under Sverige. Att bygga upp Sverige för renlöst liv, frisk luft och att äta grönsaker, frukt, bröd och mjölkprodukter och i Sverige och under Sverige. För Peter, du, den här intervjun gjorde mig för att den var lite roligare, för där var du lite roligare. Vad sa ni? Du var lite roligare sist vi intervjuade, vad beror det på? Nu är du allvarligare på något sätt. Ja, det var jag har en sån här terroristattacker psykiskt och fysiskt i öronen och ögonen och i rösten och i rörelseschemat dygnet runt, året runt. Det är de här osynliga som springer i 200 km i timmen eller 500 km i timmen. Det är de här terroristjägarna och maffiajägarna och statsmördarna och terroristerna från Australien och från USA. Det är de här Bengt Andersson, Christer Andersson som jobbar som terroristjägare och maffiajägare och statsmördare och terrorister från Australien och från USA. Så att jag har lite talsvårigheter.
bara för att de håller på och skriker i öronen. Så att de har skruvat upp volymen i öronen så att jag har lite talsvårigheter. Och... Jag avbryter dig. Vem är det som förstör öronen och rösten? Va? Vem är det som förstör öronen och rösten för dig? Ja, det är de där osynliga. När jag hörde att både flera tjejer och flera killar hade gjort massorger. De har alltså gjort massorger under jorden och i Sverige och de har knullat upp sig själva i en speeding. Alltså de har speedat upp sig själva så att de kan röra sig snabbt. Så att så efter ett tag så har de kunnat springa snabbare i 100 km i timmen och 200 km i timmen och 200 km i timmen och 500 km i timmen. Så att jag har sprungit på vägarna i Sverige osynligt och man ser konturerna av... Ett viktigt avbrott här. Vad tycker du om människor som fotograferar dig? Ja, jag är för. Jag gillar fotografier. Av vilken anledning då? Ja, jag gillar att synas på bilder och film och allt vad det innebär. Vad innebär det? Ja, jag gillar både fotografi och film och... I och under havsbotten? Ja, under havet. Under havet? Ja, det gillar jag inte så mycket. Därför att jag är rädd för fiskar och samtidigt inte rädd. Det första badet, det är väl det som gäller. Sen fortsätter att... Och sen är det bara fortsatt att bada vidare. Så blir man mindre rädd och mindre rädd för varje dag. Peter, hur vill du sammanfatta ditt liv? Ja, jag hörde det förut att det fanns hajar förut. Så här, tigerhaj och så här gråhaj och såna grejer i Östersjön och i Boderna. Så att det var lite jobbigt att... Får reda på att det fanns stora hajar i Östersjön. Ja, vad jag visste så fanns det bara pigghajar i Östersjön. Och det var bara en meter långa. Och nu fick jag till en sån här tankeutbyte på en... Jo, det är bra. Jag heter Rolf Peter Andersson. Hur är det? Vad gör du på dagarna? Ja, jag försöker samla ihop pengar för att checka mat och såna grejer. Hur är det att vara uteliggare egentligen? Jo, det är bra. Det är frisk luft och förutom bensin runt omkring. Och vad menar du med det? Ja, det är massor med jävla knarkhandlare och bensin, olja och gas överallt och... Ja, den här Carl Gustav kungen, han tog in 1 miljon ton amfetamin in genom Helsingborg förut, för 2 år sedan. Jag var där under en sån här knarksändning. Ja, det var han på Skarpnäck psykiatriska behandlingshem. Det är den här med mustasch och mörklockiga. Det är en av kurirerna som håller på med knarkhandel och amfetamin och kokain sändningar in genom Norden. Och det är sinnessjuka människor och de var där i då camping på Helsingborg, söder om Helsingborg. Och det är jävla jobbiga grejer, speciellt med tanke på att de är människoköttätare, såna här de är ritualmördare och satansdyrkar och kannibaler och blotar också. Den här Carl Gustav som tar in knarket in genom Norden. Ja, det är Carl Gustav, kungen i Sverige, som är knarkare och knarkhandlare med den här Englands prins. Ja, ni känner ju till den här Englands prins, den här äldsta. Han är knarkhandlare och har tagit in knark, kokain och amfetamin in genom England förut. Eller han håller väl på fortfarande. Tydligen hörde jag att han var sån här slavarbetare, slavhandlare också, den här Englands prins, den här Carl Gustav. Ja, vad ska man göra åt det här samhällsproblemet? Ja, jag är emot i varje fall. Jag är soldat A7, 23 kompaniet, haubits för det 40 Gotland. Jag heter ju pjäsman Andersson inom det militära. Så att det värsta man kan göra det är ta på vapen och skjuta dem rakt i huvudet. De här jävla knarkjävlarna och knarkhandlarjävlarna och de här jävla övriga maffiadårar i Norden och i England. Ja, visst. Har du själv drabbats av de här som attackerar dig? Ja, man tänker på barnen i planeten. Det är den här Hitler och Mussolini som har kontakt med den här Englands prins och Carl Gustav kungen som har såna här barnorger under havsbotten.
Och det är såna här människoköttätare. De har såna här slaktindustri med barn och spädbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer. Och det är Carl Gustav och Englands prins som har såna här slaktindustrin under Norden. Det är sinnessjuka människor. Det är såna här ritualmördare och satansdyrkare inom polisorganisationen i Norden och under Norden. Och i England och under England. Och i alla länder också. Och i planeten. Det är såna här soldater och poliser som har med Texas Rangers från USA som har människoköttätande och ritualmord och satansstyrkan med FBI och CIA och de andra säkerhetspolisorganisationerna i planeten jorden och på planeten jorden. Det är sinnessjuka kannibaler och ritualmördare och satansstyrkor och blotare och kannibaler och sådana här människoköttätare som knullar spädbarn och småbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer. Sen äter de upp spädbarnen och småbarnen och ungdomarna och vuxna och pensionärerna efter knullandet. Hur ska man undvika det här då, som trots allt är ett problem? Jag är född ovanpå jorden hela tiden. Jag är normal. Jag är livräddare, simlärare, badmästare. Mina egna släktingar är på mig för att döda mig. Bara för att de är kannibaler och sån här golbögar och förrädare mot sin egen släkt. Ja, till och med min egen släkt alltså. Det finns inga bra kvar nästan. Mina egna släktingar håller på att döda mig psykiskt och fysiskt. Med hjälp av det här knarkhandlarna. Eller man säger Carl Gustav har anlitat Englands prins till exempel. Att döda mig genom Siv, min morbrors fru. Och min morbrors fru Siv har orger och massorger med Englands prins från England. Och de håller på att döda mig inifrån min egen släkt, alltså de här knarkhandlare och maffian och de här ritualmördarna och satansstyrkarna och de här kannibalerna och människoköttätarna och blotarna. Jag menar, det är så jävla mycket dåliga prylar. Det är det jag försöker förklara, va? Det är inte bara jag som är okej, okay, det är alla runt omkring. Det finns inga många kvar nästan. Det är poliserna, soldaterna, Carl Gustav och Englands prins och världens ledande ledare, Indira Gandhi och Gandhi. Och det här Gorbachev och den här Jeltsin och den här, ja det är sovjetiska presidenterna och det är de här andra sinnessjuka ledarna, Carter och Kennedy-familjerna och den här och de andra USA-presidenterna med deras människoköttätande och ritualmord och satan. Peter, får jag bryta dig? Dina släktingar, du säger att du är född i Bagarmossen. Ja. Är dina släktingar det också? Ja visst, jag är född i Bagarmossen och min morsa har bott med mig ett antal år längst. Det är morsan och såna här grejer. Ja, det är... Sen hörde jag också att jag hade halvbröder och helbröder, så träffade jag Micke, min halvbror. Och han gav mig knark och såna grejer och började döda mig psykiskt och fysiskt långsamt ett antal år. Sen har jag gått en sväng genom knarket och sen har jag klarat mig. Nu kör jag renlandsliv och frisk luft och ja, så kom jag hem från Indien 1986 och sen började släktingarna döda mig och de satte mig i fängelse 3 år 9 månader. När släktingarna försökte göra ett mordförsök genom Ulf Hamrin, en controller på Handelsbanken. Mm. Och så vidare, det är en lång story. Peter, kan du berätta om en dag? Hur är det att vara uteliggare? Vad gör man under en dag? Ja, det är... Jag tigger pengar för att få frukost, lunch och middag och sen har jag gått utanför Stockholm sedan 93 februari. Jag hade problem, grannproblem. De försökte döda mig igen med olika fort. Med olika mordförsök, ja, de håller på att trakassera såna grejer ovanpå så här, så att jag kan inte andas och efter ett tag när det blir 2 veckor och månader och år att de håller på hela tiden och ökar hela tiden så att till slut om man är ensam hela tiden och så kan man inte andas till slut så att, Men hur förhindrar man såna här problem med släktingar och grannar? Hur gör man? Ja, vad som händer det är att de håller på att med det här psykiska kriget mot mig, psykiskt och fysiskt. Och
Och det är det som är lite jobbigt, att de håller på hela tiden, släktingarna och poliserna och soldaterna och de här knarkhandlarna och de här knarklangarna och knarkarna. Och det är de här andra jävla svindårarna som håller på att motarbeta det här. Ja, det är inte bara släktingarna, poliserna och soldaterna och den här kungligheterna. Det är också det här allmänheten som är inne i den här cirkeln med satanstyrkan, ritualmord, satanstyrkan, människoköttätande, blotet och kannibalismen som kan pågå i hela Norden. Och de håller på att motarbeta med, bara för de är inne i massor med organisationer som motarbetar med psykiskt och fysiskt. Och det är det som är lite jobbigt, att alla är emot mig hela tiden. Hur måste det kännas jobbigt? Nu är jag just nu på den här nivån som uteliggare. Jag har ingenting att göra överhuvudtaget. Alltså. Eller alltså, vem fan, det enda jag kan göra det var uteliggare. Ja, det måste kännas sämst faktiskt. Ja, jag kollar läget här, nivån, vad de gör just nu. Vilken riktning de går. Monsterna som har stulit och utnyttjat mig i 31 år och för massorger och såna här grejer. Och sen får jag se, gör de dåliga prylar så blir de sämre. Ja, går de neråt så går de neråt och sen är de tvungna att döda igen för att komma på nästa våg, att leva vidare. Och det är det de jobbar i hela universum då, den här Carl Gustav och Englands prins och knarkhandlarna. Peter. Det jag kollar alltså deras riktning alltså. Om man säger döden här, helvetet och paradiset. Och här är de i helvetet. Ja. Och så nu kollar jag vad allmänheten och Carl Gustav med knarkhandlarna och poliserna och soldaterna. Ja. Valde de dåliga fester, körde de ärligheten och sanningen och rättvisan. Gjorde de dåligt så går de neråt och ner i döden, i dödens rike. Och där är de tvungna att döda igen. Ja, det är inte bara mig som gäller, det är massor med spädbarn och småbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer. Vad är det som får de här människorna att döda? Ja, det är just det, att det här är monsterna som har gjort dåliga grejer. Ja, det är till exempel om det är några som har skadat andra förut i dåtid, bakåt i tiden, poliserna som har dödat människor som har djup ångest och blivit monster. Och om det är en stor massa människor som gör dåliga prylar, till slut orkar de inte, sen måste de liksom fortsätta framåt och döda vidare. Och det är det handlar om, alltså jag kollar vilken riktning de är på väg. Och sen efter ett tag så är de tvungna kanske att döda fler och hitta andra barn att döda och så vidare. Och det är nu som gäller att man försöker stoppa dem, alltså de här monsterhjärnorna, satanstyrkorna, ritualmördarna, människoköttätarna, blotarna och kannibalerna. De här våldsorganisationerna, drogorganisationerna, giftorganisationerna, experimentmedicintabletter att skära i andra barn, organisationerna och de andra sinnessjuka monsterjävlar som håller på med perversioner, sinnessjukdomar och pornografi, porr och deras sjukdomar och sinnessjukdomar och deras sinnessjukdomar hos mina egna släktingar, hos poliserna, soldaterna och världens ledande ledare, vart de är på väg, att de ska fortsätta, alltså vända för mig, vad de ska, alltså vilken riktning och vad kommer de att hålla på med, vilken riktning, vilka val väljer de i olika situationer, alltså alla måste välja för varje sekund. Och det är det som jag undrar, alltså vad släktingarna väljer och omgivningen och allmänheten på att välja vilken riktning och vilka val och så vidare för varje sekund. Peter, får jag fråga dig en sak? Det är människor med våld, drog, sex och så vidare. Ja, precis. Men Peter, vad gör du på fritiden? Det är jag har läst psykologi och idrottspsykologi och det som gäller att jag försöker förstå att alltså, jag kollar alltså vad allmänheten och omgivningen gör helt enkelt. Väljer de dåligt och neråt så är de tvungna att döda vidare för framtiden. Jag menar, dåligt är ju dåligt. Jag menar, blir man mörk i ögonen, mörk i ansiktet och det sätter sig huden och skeletten och kroppsspråk och så vidare. Jag menar, det gäller ju evigt liv. Jag menar, gör de dåligt så dör de på grund av formen och livsformen och utseende och så vidare. Och känsla, det är att känsla att leva. Och det de jobbar på, att omgivningen och allmänheten, att välja
antingen dåligt neråt eller bra uppåt och så. Och det är det de jobbar för. Med sig själva intelligens och IQ och hela programmet. Peter, vad tänker du göra i framtiden? Ja. Hur ser du på framtiden? Ljus, mörk? Ja, nu är det så att allmänheten och omgivningen och den här knarkhandlaren har ju stulit mitt företag. Och gjort hela mitt företag skämd i helvetet. Och det betyder alltså att jag kan inte starta mitt eget företag som de har stulit sedan 1986. Och ännu längre bakåt, sedan jag föddes 1964. Och de har jobbat fästena neråt och dåligt hela vägen. Och vad som gäller för mig, det är att starta ett nytt företag. Och omgivningen och allmänheten har stulit mitt företag. Och gör sig själva dåliga och sämre och djupare ner i döden. Och djupare ner i helvetet. Och de kan inte komma sig upp på grund av de är dåliga helt enkelt. Och alla mörka grejer, mörka i ögon, mörka i ansikte. Som har sett sig, som har satt sig med dåliga kroppsspråk i huden, i skeletten och muskler och nerver och hela programmet. Det sitter fast i anden och själen och kroppen, det psykiska och fysiska. Och de kan inte komma sig upp ur på grund av att de gör dåliga grund, dåliga handlingar. Man får se faktalogik, går de neråt så vill de fortsätta att söka strid och döda vidare. På grund av att de har dålig kroppsspråk och de förändrar sina steg och livssteg på jorden och så vidare och hela universum. Ja, och söker de sig själva någonstans uppe i universum så kommer de som sjukdomar att döda vidare för framtiden oavsett vad som händer. Ja, precis. Peter, kan du berätta lite om din uppväxt? Ja. Det vore intressant att få veta hur du hade. Vad som gäller det är att jag är uppvuxen i Bagarmossen. Jag är trakasserad, terroriserad av omgivningen och allmänheten och inga kompisar. Och så fort det har blivit lite glädje så har det varit monster som har kommit och rivit sönder med psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt. Sen håller de på att döda vidare omgivningen och allmänheten sedan 1964. Och vad som gäller det är att jag menar, för att få en frälsning eller rena sig själva genom dans och kroppsspråk på dansgolvet och vända på jorden tvärtom och så vidare. Vad menar du med att vända på jorden tvärtom? Jag menar äkta glädje, äkta skratt och så vidare. Jag menar att rena sig själva. När det mörka sätter sig i huden och skeletten så det är svårt att jag menar, man ser en briljant eller diamant eller med smuts eller och så vidare. Ja, det är väl och så vidare, jag menar, eller en själ eller en ande eller någonting sånt där, jag menar, äkta glädje, äkta skratt och så vidare. Peter, det finns ju, Peter. Utan förvridenhet, alltså utan förvridenhet, jag menar, omgivningen och allmänheten håller på att välja neråt, förvriden livskvalitet, förvriden livshandlingar, förvriden livssteg, förvridna känslor och så vidare och sen blir de sämre och sämre. Jag menar, de ska jobba upp sig själva upp ur sin egna helvete. Men de jobbar som tjuvar och mördare och vill döda mig psykiskt och fysiskt och själv mitt företag. Vad som gäller för mig är att starta ett nytt företag. Vad ska det heta? Rolf Peter AB? Ska företaget heta Rolf Peter? Rolf Peter Andersson, född 64-08-07-02-97. Ja, det är jag, mitt företag. Ja, du har lite annorlunda namn där. Utan företagsidéer. Och, ja. Och vad som gäller också att jag försöker bli kvitt de här släktingarna som förföljer mig psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt. Och sen försöker jag bli kvitt den här likvideringspersonalen från Karsudden, från Västervik som jobbar åt Australien och åt USA. Det är den här Bengt Andersson, Christer Andersson, kompaner, kompanjoner som jobbar med USA-terroristerna och terroristjägare, maffiajägare och statsmördarna. Vem är Christer och Bengt? Kan du berätta lite om dina släktingar Christer och Bengt? Det är inte mina släktingar. Utan vad som gäller det är att, alltså, det är att det är olika terrorister och terroristjägare och maffiajägare och statsmördare som vill ta över Sverige på samma sätt som de har tagit över Norge när USA tog över Norge förut. Och det är det de jobbar nu, att USA och Australien med terroristjägare, maffiajägare och statsmördare och terrorister. Och de
de utnyttjar mig alltså som en terroristhögtalare för att jag ska göra olika dåliga dåliga handlingar mot omgivningen. Att de kväver mig psykiskt och fysiskt och andligt och själsligt och i ögonen och i öronen och i rösten och andningen och i hjärtat och kroppen. Och känslan är ju så stor, speciellt om man har vänt på jorden tvärtom in den goa. Att man förstår att man är behörig när det gäller psykolog och psykologi och allt vad det innebär. Och förstå sinnena och känslan. Att min känsla påverkar barn. Om det är några som gör bra grejer mot mig så blir det också bra mot omgivningen. Alltså... Alltså vem det var vem, om släktingar gör mig dålig så blir jag också dålig mot omgivningen. Och det är det här att släktingar håller på att döda mig psykiskt och fysiskt. Och Peter? Med släktingar så hånlende och hånskrattande, det smittar av sig på omgivningen. Och barn och spädbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer dör av sorgen som släktingarna. Med kompaner, kompanjoner, Bengt Andersson, Christer Andersson, med kompaner, kompanjoner och knarkhandlarna, Carl Gustav och Englands finns. Alltså de väljer dåligt ner i helvetet. Medvetna, medvetet. Peter, du menar att Sveriges kung är medveten om vad han gör när det gäller knarkhandeln? Nej, jag menar att terroristjägare, maffiajägare, statsmördare, mina egna släktingar, polisorganisationer, soldatorganisationer, världens ledande ledare med barnorger och knarkhandel och svineri, perversioner, porr och motarbeta mig för att de vill döda mig. Och samtidigt döda omgivningen genom mig. Att de utnyttjar mig som en terroristhögtalare. Och vad menar du med högtalare? Det är hånskrattande, mina egna släktingar. För de tänker, alltså så vidare, gör mig impopulär. För de menar på att de jobbar med kriminella grejer, släktingarna. Peter, jag måste avbryta det, för vi måste sluta snart. Peter, berätta hur ser framtiden ut? Vad har du att se fram emot? Det är den sista frågan. Alltså... Jag har privatliv, privat område på havet, privat hem. Och jag har privat företag. Det är bara jag, inga andra. Mm. Ja, det var det. Det är så det ser ut i framtiden. Ja visst, ja visst. Peter, tack så mycket för intervjun. Ja visst, tack så mycket. Tack. Hej. Hej.